Idag är det den 24 december och det betyder att julafton är här. Vi har precis kollat klart på Kalle Anka och jag har faktiskt spelat in den här samma dag som julafton är. Så att smit iväg en liten stund. Och ja, vi ska käka lite julmiddag, öppna julklappar och bara umgås och ha det mysigt. Men jag önskar er en riktigt god jul och så tittar vi vad som finns i dagens lucka. Som att det är jul så tänker jag att vad fan, vi såsar på extra mycket. Och eftersom att jag har fått så många förfrågningar om att jag kan ha en Victoria's Secret-produkt i, så kunde jag inte motstå att beställa den här. Så att det varit min absoluta favorit från Victoria's Secret Body Misten som heter Such a Flirt. Det är min absoluta favorit bland alla jag har. Jag tror att jag har 6 stycken. Och det här är min absoluta favorit, så den kommer jag skicka med i dagens lucka. Men inte nog med det, så kommer jag även att skicka med ett läppstift från Maybelline New York. Som ni vet har varit min stora favorit sommar, och det är nummer 910 Shocking Coral. Från deras Color Sensational linje som kom ut i somras. Och jag bara älskar den här och jag hoppas att den som vinner kommer älska den lika mycket som jag. Så att 2 favoriter. Sen så kan vi inte låta bli att slänga i lite mer smycken, ett par kors. Och dessa kommer ifrån Gina Tricot faktiskt. Jag älskar kors som ni vet. Och sen skickar jag även med ett armband som jag tyckte var så himla ballt. Jag kunde inte låta bli att köpa den. Det är ett armband. Och vi slänger till ett armband. Och så är det 2 dödskallar på varje kant eller något. Så att man drar på så kan man öppna upp lite så för att få på armen. Skitsamma. Det var allting för den här videon och den här julkalendern. Vinnaren kommer att dras utav min mamma. Vi har kommit överens om det nu. Hon kommer plocka ut 5 stycken och skriva ner dem på olika lotter och slänga ner dem och sen ska vi lotta därifrån. Men förhoppningsvis så hinner jag det innan nyårsafton. Om inte så kommer det upp efter nyår. Ja, och hur vill ni ha nästa år? Vill ni ha någon sån här kalender igen? Eller kändes det som att det inte riktigt var er grej kanske? Ni får jättegärna kommentera nere och det känns så... Jag vill inte avsluta videon för det känns så himla hemskt, för att jag har liksom hållit på med det här i över en månad och planerat det. Typ mellan 2-3 månader har jag planerat hela den här grejen. Så det känns lite surt att det här faktiskt är sista videon för i år med den här julkalendern. Ja, men det var allting och jag hoppas att ni har en fantastisk jul. Så ses vi i nästa video, vilket inte bör vara så långt till. Men det var allt för idag och den här julkalendern, och ha en riktigt god jul. Så ses vi i nästa video. Bye!